Välkommen till produktivitet, Martin Lindskog. Hej Johan. Hallå, hej hej. Hej. Och det avsnitt, jubileumsavsnittet, är det 24 eller 25? Eller 26? 25 säger vi då. Ja. Egentligen 26 beroende på hur vi räknar då. Ja. Så att det... Jag blev taken a bit off guard här för när jag skulle börja spela in så kom det igång väldigt snabbt. Ja, jag satt där med. Du satt där, och sen fick jag någonting från Ringer, för jag uppdaterat Ringer här också. Det var ju något i slutet av april här. Och så stod det någonting av mitt utrymme här, så jag får kolla det med arkiven och annat. Så vi håller tummarna att vi får plats med detta. Just det. Så, men annars går det säkert att lösa på i någon form. Mm. Yeah. Ja, nej, som sagt, 26 avsnitt, 26 veckor. Nej, 52 veckor på den här veckan. Ja. Det är ett år i alla fall, det är dit jag vill komma. Yeah. lång väg fram. Skål för det. Skål för det, ja. Och jag börjar lukta på det här. Det är ju då grönt Järba Mate, eller Järba bara som det är, eller bara Mate. Eller Mate. Eller Mate, ja. Ja, precis, det är ju då ska man säga. Rent, det var ju det förra, eller det var ju inte det förra, ja. Men det här är ju direkt från växten, inte något gjort med det, utan man har tagit växten och huggt ner den. Såg ut ungefär som oregano. Ja, lite grövre, sådär. Ja, lite hackat lite oregano. Torkat gräs. Ja. Där. Och det luktar ju lite så också. Lite gräsigt. Mm. När jag nu tittar på det på avstånd så ser det ju grönaktigt ut i... Mm, absolut. Och vad ska man säga om smaken? Smaken, den är mild. Mm. Jag har ju fuskat lite här och druckit lite andra, en annan sorts matte emellan här. Men man känner ändå igen smaken från unimatten som vi drack för avsnittet. Och man känner ju också då att den här är betydligt mildare och rundare. Den var ju väldigt, och det pratade vi om också, den unimatten är otroligt koncentrerad. Så det är lite som att, skulle jag jämföra med att dricka saft, ren saft eller utspädd saft. Ja, just det. Alltså bara dricker saften utan att spruta den. Då har du lite unimatte där, skulle jag säga. Men detta är då en lite blaskig saft. Det är lite för mycket vatten i saften. Men jag föredrar ju detta lite mjukare, mildare än det andra då. Och sen är det ju som sagt ingen... Ingen smaksättning på det här eller? Nej. Det var intressant att pröva även då nästa gång då, om vi gör så. Det här rökta höll jag på att säga, men alltså rostad. Rostat, ja. Det kanske får en liten annan karaktär. Jag kan ju säga, det här blir väl något sånt som jag också liknar som rooibos, att kommer tycka om och använda i olika sammanhang. Rooibos kan man ju ha när det är lite varmare som det börjar bli nu. Även om det just nu var lite kyligt ändå. Men ja, det går väl åt varmare tider. Och då kan man ju göra sådana här kalla drycker med rooibos, tycker jag om. Alltså lite frukter och lite annat. Nu vet jag inte hur man kan göra det med detta då. Men jag känner att det är, ja, det är lite höet, lite gräsigt. Lite som du sa då, oregano. Lite... vegetabiliskt och lite kryddigt så. Jag har ju inte druckit det här så många gånger, men det var ju någon just med det här vasen och sugröret. Och nu har jag ju lagt i en påse, så det, annars hade du flytit omkring massa bös. Och det kanske är grejen i sig på ett sätt då. Men jag kan ju säga då, jämfört med att du före den här, det är väl lite metro taste och vad man är van vid.
Och första gången jag drack då Unimate då, som vi prövade förra gången, så var det ju en viss reaktion, men sen har jag då med effekterna som har kommit av det då, att jag vill ha det då. Och det är ju det här då jag ska få sätta in, när är det jag vill ha Järba i den här formen, när passar det? Vad skulle du, har du något förslag, tips eller någon tankar om det? När passar det att dricka denna typ av dryck? Ja. Som då inte är te då, utan ett, kan man säga då alternativt, substitut eller komplement? Ska du säga att det är en morgondryck primärt? Skulle jag säga. Ja, alltså den andra som är då så att säga, utvecklad är ju det. För att just komma igång, skärpa sina sinnen. Och den här... Ja. Ja, och den här ska ju ha, ska ju ha liknande effekt. Ja, det har den ju. Alltså, så att det, lika... det tycker jag. Men det kan väl också vara... så många använder den till är ju just den här att det är ett bättre... Det pratade vi om förra gången också, det där med att det, man får sig en kick, men man får inte lika... Man faller inte lika hårt när den tar av då som kaffe. Så att om man nu gör någonting som man inte ska, alltså att man jobbar extra eller liksom jobbar, tar några extra timmar in på kvällskvisten, eller om man har pluggat inför en tenta eller så, så kan det vara en välkommen vän då, eftersom man inte även om man skulle dricka en kopp sånt där, så har man ändå en god chans att somna. Yes. Och det är nog det som hon nämnde faktiskt, Camilla på Indiska te- och kaffemagasinet, att just studenter kom in och köpte det här. Mm. Och även då sådana från Sydamerika som tyckte det var väldigt bra kvalitet på det då. För de är vana vid den här då i olika former. Så det jag skulle nog säga, för att få den där kicken eller kunna göra en all-nighter som man säger, att skriva någonting eller att det är en lång dag på jobbet. Men också då kanske på morgonen. Och det kan jag ju säga då, som är lite partisk i målet av den andra produkten som jag då distribuerar, att den kände jag ju direkt då att det kom så och höll i sig. Den här får jag ju då testa lite när den passar. Så jag skulle nog kanske ta den som vi gör nu då på kvällskvisten lite grann. Mm. Man får en viss lugn på något sätt. Och lite som det är de gröna teerna också, att det... Det blir det här vegetabiliska som man känner i munnen då. Så jag grunnar om det skulle kunna passa till någonting. Jag vet inte, jag har inte studerat det vidare vad de i Sydamerika gör. Men mest är det väl att dricka som det är. Men de kanske har något tilltugg eller något sånt där. De dricker det hela tiden egentligen. Ja. Så alltså, de har det ju som vi dricker vatten. Liksom. De har en vattenflaska med sig och tar en slurk lite då och då. Det som är, jag vet inte om vi nämner, men som är väldigt unikt med Järban då, det är just att den både ger energi och fokus, men den ger också ett lugn. Så att man får liksom både och. Ja. Oftast om man då, som vi pratar om, dricker energidryck eller kaffe eller någon annan koffeintablett eller vad man nu vill göra, så får man ju en väldig fokus och energi, men man blir ju inte lugn direkt. Nej. Utan man blir väldigt upp i varv. Och det blir det här som man säger på engelska, jittery, alltså du blir inte så, inte nipprig väl fel, men alltså det blir en sån där, en sån, han blir lite skakig. Ja, skak. Och det här då tog jag och hade att det kokade upp runt 100 grader då. Och sen hade jag i 3 minuter, jag tog en tesked då och så la i en sån här öppen tepåse och la i en mugg på 25-30 cm. Nej, och jag gjorde ju samma då, för det var ju de instruktioner vi fick från Indiska. Ja. Men det andra teet som jag hade då, och även när jag tittat runt lite på nätet, då har jag läst att det ska vara 80 grader. Och att det ska dra ganska länge. Okej. Okay. Alltså 6-8 minuter. Och att man då i vissa fall då, att man kanske inte gör en hel kopp, utan man gör en halv kopp. Okay, så det får och så mer. Får den dra, så blir det lite mer tryck i den då. Mm. Så att,
Så det kan vara det som också blir då att man att jag upplever den här lite mild då. Mildare. För att de andra, mildare, för att den andra jag testade drog jag lite längre. Ja. Och då får man fram den här bitterheten som det är naturligt i den då. Och det är väl det som då Unicity har gjort då, för att man ska utveckla det här, för att kanske ta bort lite av rough edges och kanterna av det då, som blir. Men vi fick ju lite, en liten påse där, så vi kan ju göra lite tester för framtiden också. Och ta lite mindre mängd vatten och dra lite längre. Också. Jag tog ju en halv kopp här och så en tesked och så 3 minuter. Då, så det var ju för att jag inte ville dra mig för mycket så här för mig på kvällskvisten här då. Nej, jag ska nog göra efter det här, så ska jag gå ut och gå några steg till, så jag kommer upp till runt mina 10 000 steg. Och grunna lite på vad vi har pratat om idag. Och vi hade ju ett trevligt möte där vi utbytte då TR och så här för ytterligare någon järba och sen då lite andra gröna TR och så. Mm. Så det ska bli kul för framtiden. Och vi satt och spånade lite grann här. Dels får vi väl då klappa varandra på axlarna och guldstjärnor och hej och hopp och lite cheerio. Och sen lite planer för framtiden. Men som sagt, det är ett år. Det är 25-26 gånger beroende på hur man räknar. Och, Nej, det är 26 gånger. Ja. Det spelar ingen roll hur du räknar. Nej, det kan du räkna. Men avsnittsnumret kan vi diskutera. Så har vi något extra material där vi var på Gottemackföreningen och annat och sådär då. Just det, ja. Och det var sånt vi pratade om också, alltså hur vi skulle kunna göra extra material som videos, alltså kanske lite om teerna då. Mm. Lite sånt där, så vi får utveckla det vidare och grunna på det. Och vi tar gärna då lite feedback och så på det, men överlag kommer vi väl fram till att vi kör vidare helt enkelt. Ja, absolut. Och vi, som sagt, vi var väl nöjda. Eller nöjda var vi inte, men vi var glada över att vi har kört ett år. Det är inte alla som gör det. Som gör det. Men vi är absolut inte nöjda eller mätta, utan vi kör vidare. Ja. Samma koncept. Ja. Och vi är också glada för att statistiken ser ändå bra ut. Vad du sa det, för det var en sån sak jag hade tänkt kolla innan då. Det är lite som alltid att jag ser fram emot det, och så, som vi säger, så har 2 veckor redan gått då. Och så, och så nu ska vi bestämma tiden, och så är det förbereda lite te och sånt där. Men jag hade ju tänkt kolla det, men då kanske du kan dra lite sånt om du har någon uppdatering. Nej, så förbereder jag inte, utan jag kollar ju mer i allmänt ändå. Ja. Men just att, för det då som vi använder oss av Libsyn. Mm. För att hosta våra filer. Och de är ju bland de största, och de har ju väldigt mycket statistik och sånt som vi också pratar om då. Mm. Och där ligger vi ju över medianen på alla podcast. Eller liksom, de har ju median på alla podcast de hostar. Yeah. Och där ligger vi ju över det, och det är ju roligt. Mm. Sen är det ju jättelångt kvar till de allra största, men ja, just det. De där som är de där få procenten, och inte ens det kanske. Men ett nästa steg är väl att det är väl det där som vi pratat lite också, vaka motivationen att fortsätta, och det är roligt i sig. Och det var det jag tänkte ta lite från mitt håll personligt då, att nu när jag då bloggat i 15 års tid, jag har hållit på från och till med podcasting sedan 2006. Nyligen så en klient som vill starta podcasting och vara med i den processen att starta upp en ny podcast gör mig väldigt glad och sporrad att fortsätta med det här. Det är kul, och då är det ju naturligtvis roligt att det finns lyssnare där ute också, ute i cyberspace och i telefoner och annat. Ja, och det var väl det vi sagt, när vi pratade om tidigare, eller inte här, men när du och jag pratade på ett möte, att statistiken generellt går ju uppåt, alltså det lyssnas generellt mer på podcast. Och den här mediansiffran har också ökat, så att det är ju en växande trend, och det är ju jätteroligt att det är det. Att det är fler och fler som hittar
detta medium, eller vad det är man ska säga. Just. Så det är roligt. Och vi gjorde ju lite, vi skojar lite om det. Dels vad vi har, vilka vi har blivit inspirerade av, sådana internationella förebilder. Mm. Sådana som dricker andra drycker, till exempel öl. Mm. Och även då, som vi pratade om förra gången, Productivity in Tech, som fokuserar väldigt på produktiviteten och tekniska prylar och gadgets, men även alltså den mentala biten då. Mm, absolut. Och så har vi sådana här som pratar på svenska, som gör liknande saker men inte exakt på samma sätt som vi gör då. Så det är roligt att se att vi har hittat liten, på ett sätt en liten nisch då. En liten lucka, och tycker det är roligt. Sen är det ju den utmaningen det är då också att nå ut då. Men jag tror ju det är, som man säger på engelska, word of mouth, eller mun till mun, eller till och med mun till öra då. Så du är väldigt duktig på det på slutet, att tipsa lyssnare och andra hur de kan då sprida det goda ordet. Mm. Och det är väl lite det att vi kommer repetera det gång efter gång efter gång. Absolut. Att göra det. Det är väl lite det. Jag kanske inte alltid har gjort det på min egna podcast, utan det får komma då. Men jag har ju hört från andra podcasts som håller på länge och experter att det är det här lite nötandet på ett sätt. För du vet aldrig när någon kan börja och lyssna och hur de kommer in i det och hur de då kan då tipsa andra om det. Mm. Så vi... Ja, men jag slank in här på statistiken när vi pratade. Ja. Och senaste avsnittet har 72 lyssningar, vilket är ganska bra. Och sen som är roligt är ju att de tidiga eller första avsnitten får fortfarande nya lyssningar, så de har inte stannat av, och det tolkar man ju som att det är ändå... Ja, det är ju intressant. Att det kommer nytt eller någonting. Jag tycker något det är roligt i alla fall. Ja. Och att vi faktiskt uppe i 338 lyssningar på vårt populäraste avsnitt. Ja. Spännande. Och det är bra. Okay. Det är jättekul. Och jag tror, och vi pratade lite, vi sa ju det här att först och främst är det ju om produktivitet och om te. Mm. Och i en tankspridd blandning då. Men om vi pratar lite meta då, att vi båda är någon form av fanboys för Apple och vi använder deras produkter till stor del och bland annat spelar in på iPhone och iPad och redigerar i det och lyssnar på det själva och så här. Mm. Tror du nog att det här med nu som Apple har gjort, att hur ska man säga? Nu hittar jag inte ordet, men alltså var lite distinktion där, att det nu heter det Apple Podcast, gör det va? Eller listening to podcast on Apple, inte bara iTunes eller... Nej, de håller väl på. Det är väl egentligen en ganska lång resa som de har haft där de långsamt försöker, vad ska man säga, växla bort från det här i-tänket. Okay. Det blev lite mycket iTunes, iPod, iPad, alltså det blev allting iMac. Så där försöker de väl då att glida ifrån det och istället då säga Apple. Mm. Det första liksom brottet, eller vad ska man säga, brytpunkten där, det var ju när klockan kom. Så var det ju väldigt många som trodde att den skulle heta iWatch, men den hette helt Apple Watch. Mm. Och så. Så att de är väl, försöker väl att inte ha så mycket sånt ändå, tänker jag att det heter. Och sen vill de väl få med sitt, i och med att det är, kan jag tänka mig, de märker av att det växer också, så är det klart att de vill slänga in sitt namn där lite. Mm. Att man inte bara säger, har du lyssnat, jag lyssnar på en podcast, utan jag lyssnade på den i Apple Podcast eller någonting. Ja, det är de har ju inget problem med att någon skulle säga fel. Nej. Råka säga Apple Podcast. Det kan väl mycket väl vara ett medvetet. Ja, det är klart. För det är ju det som till våra lyssnare som då av någon anledning inte då använder en iPhone eller en iPad. Till exempel har någon Android eller någon annan variant.
Då är det ju då svårare, för det finns ingen då, vad säger man, standard podcast eller podcatcher app eller aggregator som tar ner de här, utan då får man ju hitta det själv till Google Play eller andra ställen. Och då är ju den som jag då först och främst rekommenderat är ju Stitcher då. Den hade väl lite så när man debatterade om ljudkvalitet och annat och vad de gjorde med själva ljudfilen och så, men det har ju uppgraderats och förbättrats. Nu blev de ju då för ett tag sedan uppköpta då, jag tror det var Midroll som håller på just med annonsering och har något podcastnätverk och annat. Och jag lyssnade på en väldigt, nu är det det här med namn, men det var en som hade jobbat på, eller jobbar på LinkedIn, som hade börjat med en ny podcast. Och det var väldigt intressant upplägg med, alltså lärdomar och intervjuer och hur han la in lite inlägg och sånt där. Och lite egenproducerad musik och sånt där. Jag delade den på min Facebook-sida och även på Twitter, så jag kan väl slänga in det i show notes där. För att det är inte specifikt om produktivitet eller te, men det kan vara intressant kanske för en del som lyssnar. Nej, och då tänkte jag på det, att kanske man ska, för de som lyssnar på oss och befinner sig i Göteborgstrakten där vi finns med omnejd, så kan väl jag göra en liten push för din te-meetup som du har dragit ihop. Tackar. Om man vill komma och dricka te och prata, så kan vi skicka med en länk, men den är varannan måndag. Vad heter det stället? Vida La Vida. Fjärde Långgatan 48 i Masthuggstorget i hållplatsen där. Och det är då den måndagen då vi inte spelar in vanligtvis. Så det är den måndagen som ni lyssnar på oss. Det var ju, ursäkta, det var ju just det vi började prata om när vi ska när vi spelar in nu denna måndagen. Och när vi sen ska publicera det. Men det blir som en, det är en hemlis mellan dig och mig. Det är ingen annan som vet. Ja, precis. Så när ni hör detta, då är det dags att åka. Just. Ja, det är bra. Nej, men det är inget, det är väl inte så. Man, det är inget, vad heter det? Nej, det är ju det med jämna och ojämna veckor. Registrering, utan det är väl, man får väl komma och gå när man kan, tänker jag. Ja. Och jag använder ju känt. Helt rätt, och du är varmt välkommen och andra också, bjud in. Det är ju då använder en tjänst som heter Meetup allt som oftast, som är också en bra tjänst där för olika intressen och hobbies och vad det nu kan vara. Bland annat till exempel, vi har ju då, använder ju då, för att tacka Kai Lundén då, använder ju WordPress som vår webbverktyg då, eller bloggverktyg också, och de har ju bland annat ett Word, ett meetup, så här WordPress meetups, eller det finns ju flera då. Så det finns allt mellan himlen och jorden, eller vad man säger. Så hur kommer vi tillbaka från cyberspace här? Har du något kyndigt att säga på slutet? Något finns det, nej, det har jag väl inte. Nej, och det blir ju lite, vad ska man säga? Nej, men det var ju ett firande. Ja, det är firande. En liten milstolpe och en liten tanke, sådär. Ja, och ändå och testa det till. Det vi kan säga, det är väl som jag brukar säga, att det är jättevälkomna att komma med förslag på förbättringar, förändringar, vad som helst egentligen. Vi är absolut öppna för förslag. Annars så kör vi, och vi trivs med formatet som vi har det, men vi har sagt inte främmande för att ha andra tillfälliga programpunkter eller vad som helst. Det är alltid möjligt. Sånt vi har diskuterat tidigare. Nu gör vi lite att vi har någon form av tema eller inslag och något ämne. Sen blir det ju som alltid att det går i varandra då. Den då stående punkten är ju att det är ett nytt te eller en variant på te eller alternativ varje gång. Men sen har vi haft tankar då, allt från då boktips till, vi pratar artiklar, något specifikt verktyg eller kanske en serie som vi hade med teskrivande och så här.
Vi har haft om sömn, ja. Mm. Så det tar vi gärna upp också, den där tråden. Och det har vi ju sett sådana som vi har inspirerats av och lyssnar på, som produktivitetsbloggen, som vi har tipsat andra om, som har recenserat vår podcast. Mm. Där de kanske har på ett sätt mer, hur ska jag säga, ett specifikt ämne varje avsnitt, och det är en liten panel, mm, eller lite roundtable där man diskuterar detta, och så håller man sig vid det. Men även om man lyssnar då vidare, så kommer det ofta att det går vidare till andra saker också. Eller man reflekterar eller pratar om sånt som de tidigare har pratat om också då. Mm. Så, nej, men den är ja, väl mer, ska man säga, den är väl mer slipad och direkt på mm, ett lekfullt sätt. Just. De har ju hållit på jättelänge och är ju fantastiskt duktiga, alla de som ingår i det. I det teamet. Mm. Vi är ju mer, ser jag fortfarande, vad heter det? Aspirerande. Ja, just det. Aspirerande på våra, poddradiopratare. Precis, som fortfarande tar våra stapplande steg mm, i detta stora, stora rymden. Så just att vi är väl väldigt ödmjuka med det. Mm. Eller jag i alla fall. Du har ju ändå hållit på ett tag, men just, jag är ju en novis. Ja, men du har ju mycket, du har ju då som podcastlyssnare själv och även varit i den här sfären, så du har mycket att mm, komma med. Och jag känner ju det, det är ju det jag säger, att ju mer jag lär mig om detta, ju mer finns det mer att utforska och lite reflektioner, framförallt som jag nu då gör med och hjälper en att starta upp en ny podcast, att mm, kommer nya aha-upplevelser och sådana här saker. Så det, och saker händer ju under tiden. Absolut. Men vi är det for the long run, som jag brukar säga på min mm, engelska podcast, Ego Netcast. Att vi, ja, nu har vi kört ett år och vi fortsätter. Ja, det gör vi. Och då skulle vi ju passa på här, skulle jag vilja passa på att tacka dem som tycker har jag, gjort, det, fortsätta, gjort ja, det möjligt och gjort det roligt att starta och fortsätta. Och det är ju då framförallt Indiska Teo. Kaffemagasinet i Göteborg. Ja. För teprover och god, nej, fantastisk service och ja, mycket kunskap som göder oss gott med fakta innan vi sätter igång och rabbla och babbla om teerna. Ja. Jim Johnson på J-Tunes Productions, som har gjort våran jingle. Ja. Allt musikigt som hörs har han gjort. Kjell Högvik Hansson för våran logotyp och Kaj Lundén för hjälpen med hemsidan produktivitet.se. Ja, och det är just det som är alla de här bitarna tillsammans, att det blir en sån eminent produktion. Ja. Så, då är mm, det väl att ta en liten slurk till här då. Ja. Så, cheers och skål och på återhörande Johan och lyssnarna, och så kör vi ett varv till. Ja, skål. Skål, hej svejs.